Kom hit, Malua. Du måste hjälpa mig att göra fyra pallar med fyra pallkrage. Det är bråttom med de här hyllen. Det ska gå i eftermiddag. Lastbil kommer. Bara, bara. Så, besked ostion. Allt kommer. Bara, bara. Nej, det är fel. Jag sa fyra krage med pall och band i mitten. Nej, det ska inte vara band i mitten. Du skulle göra en pall med fyra krage och kartong i botten. Ingen band. Ta bort den. Bara, bara.